Hej, hej! Jag ska nu prata om något som heter regressionsanalys. Och en regressionsanalys är när man anpassar mätdata som man har fått från någon mätning i verkligheten till en matematisk funktion. Och jag ska visa hur det här går till. Jag har då ett exempel här. Under en vecka så snöar det nästan varje dag. Olle, han var ute och mätte snödjupet varje dag och så markerar han detta i ett diagram. Och det här diagrammet ser ut så här. Dag 1 så var snödjupet 20 cm. Dag 2 var det 25. Och så kan man fortsätta avläsa vad det var dag 3, 4, 5, 6 och 7 hela veckan där. Nu ska vi då anpassa en linjär funktion till hans mätdata för att få en modell för hur snödjupet växer. Och det gör man då på det här sättet. Eftersom det är en linjär funktion så ska jag anpassa det till en rät linje. Och då ser vi att punkterna de ligger ju ungefär på en rät linje. Nu gör man så att då tar man sin linjal. Och sen så försöker man anpassa dem så att den liksom ligger så nära alla punkterna som jag har prickat in här som möjligt. Ja. Så här någonting. Tror jag kan bli bra. Då drar jag ett streck här. Helt enkelt. Och den här anpassningen den gör jag ju med hjälp av ögonmåttet. Så den blir ju inte likadan varje gång jag gör den. Om jag har liksom det här pappret. Och när olika personer gör det så blir det ju också lite olika. Men det, man gör ju så nära som man kan helt enkelt. Nu vill jag då räkna ut lutningen från den här linjen. Och så att jag liksom får fram den linjära funktionen för den här. Och det är en rät linje. Den kan man ju alltid skriva på den här formen. Y är lika med kx plus m. Alltså rätta linjens ekvation. Och då ska vi börja med att ta fram k-värdet. För den. Och det gör vi med på formen då för k. Som ser ut så här. Delta y genom delta x. Eller då y2 minus y1 x2 minus x1. Man måste ju ha två stycken punkter på den här linjen för att kunna beräkna detta. Och då tar jag och letar upp två linjer eller två punkter någonstans där det är lätt att läsa av värden. Då ser jag att linjen den går ju precis igenom den punkten här. Alltså punkten 6,50. Och den går även igenom den här punkten. Vi tar den också. Där har vi 3,35. Jag läser av vilka värden de här punkterna har. Och då kan jag använda dem för att räkna ut k-värdet. Då tar vi y2 som är den. Y1 som är den. 50 minus 35. Det är skillnaden i y-värde mellan de punkterna. Delat i skillnaden i x-värde. 6 minus 3. 6 minus 3. Lika med. Får jag ta min miniräknare för att räkna ut vad det här blir. Det blir 5. Jag räknar ut det. Så k-värdet på den här är 5. Sen behöver vi även veta vad m är. Och, i min formel här. Och m är ju alltid där linjen skär y-axeln. Så att ja, den skär ju här i 20. Så m måste vara lika med 20. Ja, då kan jag ta fram min linjära funktion här. Y är lika med k som var 5. X plus 20. Så det här har jag anpassat en linjär funktion till Olles mätdata här. För att se en modell då för hur snödjupet växer i medel över veckan. Då ser jag att den har ju en lutning här på 5, alltså det stiger 5 cm per dag i snitt. Och att det var i snitt år 20 här i början. Okej, nu använder jag ögonmåttet för att rita den här linjen. Men man kan få liksom den bästa linjen som ligger så nära alla punkterna som möjligt. Med hjälp av att använda antingen en grafritande räknare eller ett kalkylprogram. Så till exempel Numbers. Och då använder då räknaren eller kalkylprogrammet
något som heter minsta kvadratmetoden för att beräkna den bästa linjen helt enkelt. Då får man ett mer exakt svar då. Bättre anpassning till punkterna.